Dunderväder idag med, tycker jag. Och idag är det cruising med lite veteraner, tror jag. Det kan säkert komma nya också. Från Nysäter till Näsviken här i stan då. Det börjar klockan 12, så vi ska vara där. Och lite innan, man kan ju ansluta längs vägen då, men vad kul är det att ansluta här i stan när det redan är färdigt då. Då har vi inte fått kört någonting. Så jag tänkte att vi skulle pynta bilen i alla fall. Och ja, vi plockar lite grejer och börjar binda fast det. Och det här får väl bli det slutgiltiga lilla pysslet för nationaldagen. Bara lite grenar som är fastspända och lite lupiner och sånt och 2 svenska flaggor. Så nu ska vi till Nysäter där det ska samlas lite fordon som sen ska cruisa ner till Näsviken här i stan då. Så det tänkte jag att ni ska få följa med på. Det blir nog trevligt, tänker jag. Med lite fika och sånt. Kanske det blir någon komplettering längs vägen, det vet jag inte, men många brukar ju ha saker i fronten där, men jag har inga bra ställen att sätta på, tänker jag. Vi får se. Men vi drar vidare.
Ja, men där hade vi väl en trevlig tur. Med ganska stor cruising ändå, tyckte jag. Det var ju väldigt mycket bilar som samlades tillsammans och fikade och allt sånt där då. Och så blev jag medlem. Det var ju lite speciellt med en 95a. Det var inte så jättevanliga. Så jag fick ju vara med. Jag fick förfrågan att vara med i almanackan i alla fall till nästa år. Så det var ju jäkligt kul. Så jag fick ta bilder på den och lite sånt då. Riktigt kul. I Gammelbilens vänner i Värmland då. I den klubben. Så det blir nog lite mer träffar med den här i framtiden, tänker jag. Men tack så mycket för att ni kollade på denna vloggen. Jag hoppas att ni har haft en trevlig nationaldag, ni med. Hej då!